Thank you very much. Thank you. Well, this will be the last one from us. We'd like to sing Twist and Shout. Klassisk radioinspelning 24 oktober 1963, Karlaplanstudion i Stockholm. Och jag hade förmånen att se Beatles ett par dagar senare i Tennisstadion i Stockholm, och jag kan garantera att det var minst lika gott humör på scen och ibland publiken även då. En stor upplevelse så här efteråt. De låtar vi hörde ifrån Karlaplanstudion var I Saw Her Standing There, From Me to You, Money, Roll Over Beethoven, You Really Got a Hold on Me, She Loves You och Twist and Shout. Och bland det materialet som Beatles presenterade den gången så hade man ju gett ut det mesta som stora hits under 63, men Money, Roll Over Beethoven och You Really Got a Hold on Me var någonting som den svenska publiken fick som provsmak på den kommande LP:n With the Beatles som kom en månad senare ungefär. Mm. Så skulle man då åka hem till Storbritannien och London efter Sverigebesöket. Och Claes Burling var den som skulle avtacka Beatlarna och ställde frågan till Paul McCartney: vad har ni nu på programmet vid hemkomsten till England? We go right back to England and we've got, I think we've got an afternoon off when we get back there. The first and then, yeah, then the day after that, on the Friday, we start the first night of our big tour in England. It's a 5-week tour. 5 weeks? Yeah, it's a long time. Yeah. And then on Monday, we do the command performance for the Queen. Well, Ringo, are you coming back to Sweden anytime? We hope so. You know, we've had a marvelous time. And you think so, really? Yeah. The Swedish people are very nice. But, Paul, it's been rather hard sometimes, no? Hard? Yeah, all the travelling. Yeah, but it doesn't matter, you know. It all makes up for it with the Swedish girls. Beautiful girls! Oh, nice. Lovely. All right, then. All right. Paul, Ringo. Hey, class, and hey, people of Sweden. And hey, baby. Hey. Axibolaget. Hey. Axibolaget. Yeah, Axibolaget and Taxamicket. Bra flicker. Bra flicker. That's now about we've all learned. We've learned. We've learned all Swedish. Yeah. We speak perfect Swedish now. Yes. Bra flicker. Yeah. Hey. Ja,
De talade alltså perfekt svenska i sina egna öron i alla fall den gången 1963. Det var ganska lugnt när Beatles lämnade Sverige. Men när de kom tillbaka till London var det betydligt större ståhej. Vi ska få höra här en BBC-rapporter rapportera från London Airport. Hundreds and hundreds of young Beatle fans shouting, yelling, waving umbrellas and hats. Shouting for their heroes, the four young men in dark clothes who just disembarked from the huge white and blue twin jet airliner which has flown them from Stockholm. There's a crowd of photographers at the back of the plane. All the passengers came out first. This caused mounting excitement. The flashbulbs are going. 40 or 50 photographers, a lot of airline officials. And now there's quite a crash at the bottom of the... Ja, i London var det alltså ett liv och ett kiv när Beatles kom tillbaka där 1963 ifrån Sverige och Stockholm. Och det lät som man hade glömt stänga av jetmotorerna, men det var de engelska fansen som lät på det viset faktiskt. Som ni kommer ihåg från tidigare så sa Paul att en av de saker man hade på programmet när man kom hem, det var att man skulle uppträda på The Royal Variety Performance för den engelska drottningen. Och vi kan bara inte låta bli att köra ett klassiskt Lennon-citat ifrån den föreställningen. Thank you. For our last number, I'd like to ask your help. For the people in the cheaper seats, clap your hands. And the rest of you, if you just rattle your jewelry. Thank you. We'd like to sing a song called Twist and Shout. Och Lennon orsakade stort rabalder den gången den 4 november 63 då han sa inför slutnumret att ni på de billiga platserna kan applådera, ni andra, men en nick då åt den kungliga publiken behöver bara rassla med juvelerna. Ja. När det gäller John Lennon och Yoko Ono så kommer det tydligen någonting nytt med dem, nytt inom situationstecken på det nya året här. Ja, det är meningen att i februari 84 nu ska komma ut en LP med gammalt material. Lennon lämnade en del material efter sig när han sköts ihjäl i slutet på 1980. Och det är meningen att det ska komma en platta där John och Yoko har vardera cirka 6 spår. En LP som lär heta Milk and Honey. Det materialet har vi förstås inte här hos oss i studion. Men Staffan, du har någonting väldigt unikt ifrån Ringo med dig. Ja, jag har framför mig en annan Ringo-LP, inte den nya Old Wave utan en platta som kom ut 1977. En LP som heter Scouse the Mouse och som helt enkelt var en soundtrack-LP för en film, en barnfilm som Ringo var med och jobbade med. Filmen blev aldrig verklighet, den blev aldrig slutförd och LPn kom ut och drog snabbt in igen, så den är idag mycket, mycket svår att få tag i. Och ifrån denna LP ska vi lyssna på ett spår. Ringo, han spelar rollen Scouse the Mouse. Och Scouse, det är helt enkelt ett slangord för en Liverpool-kille, en Liverpoolian. Scouse the Mouse är ett paradnummer som Ringo ska få framföra. Well, thank you everybody, we're glad you made the show. We got someone that we think you all know. He's the greatest sensation from coast to coast. For your delectation, it's a mouse with a mouse. It's Scouse the Mouse. No ordinary, he's an extraordinary. Everybody have a listen to my song. If it's not too short, I hope it's not too long. I feel real cute in my brand new suit, but I'd feel even better if you sang along. 'Cause I'm the Scouse, that's Scouse the Mouse. He's the greatest. No ordinary, I'm an extraordinary. Yeah. And I'm the Scouse, that's Scouse the Mouse. What a mouse. I'll bet you've never seen a mouse like Scouse in your house. Now I had a home in Liverpool, but one day I knew what I had to do. I escaped from my cage to be a star on the stage. Now I'm happy as can be to sing my song for you. 'Cause I'm the Scouse, that's Scouse the Mouse. He's terrific. No ordinary, I'm an extraordinary mouse. Yeah. And I'm the Scouse, that's Scouse the Mouse. Shake that mouse. Did you ever see a mouse like Scouse in your house? So here's a little something that's sure to please. If you're feeling sad and blue, well, I'm the mouse to see. If you wanna have fun,
open up your mouth and sing my song with me, 'cause I'm Scout the Mouse. No ordinary, I'm an extraordinary mouse, and I'm Scout the Mouse. Did you ever see a mouse like Scout in your house? Well, I'm Scout the Mouse. No ordinary, I'm an extraordinary mouse, and I'm Scout the Mouse. I'll bet you've never seen a mouse like Scout in your house. Från en mycket unik LP-skiva hörde vi Ringo i Scouse the Mouse. Och med på denna skiva finns också Adam Faith och Barbara Dixon. 1983, det år som gick, var ett mycket intressant år på Beatles-fronten i alla fall. I London gjorde man mycket stor affär av Beatles karriär på EMI's Abbey Road Studio, där man under i stort sett hela sommaren hade ordnat en specialutställning på gamla musikinstrument, bandspelare och grejer. Och hade sammansatt en stor show på 1,5 timme med unikt videomaterial, och man fick också lyssna på en hel del unika Beatles-inspelningar sånt som aldrig har kommit på platta. Ska den utställningen återkomma 1984? Ja, så vitt jag fick höra av studiomanagern Ken Townsend så har man för avsikt att upprepa denna enorma succé under nästa år. Då kanske inte i studion eftersom man har renoverat och byggt om den. Men EMI planerar att göra någonting för Beatles-turisterna även under sommaren 84. Ja, då så är det dags att sätta punkt för detta program Beatles-timman. Och Staffan och jag, vi önskar alla Beatles-fans ett gott nytt år. Och kanske kommer det här programmet tillbaka någon gång under 90-talet.